Jag tänkte göra dagens outfit. Jag har bara kammat just håret. Jag kan inte göra något mer med det. Sen har jag min oboj. Eller obej, eller vad fan det heter. Jag kallar oboj, det är lättare. Den är lila och sen står det obej här. Sen har jag trötta jeans. Och myspys strumpor. Och sen under så har jag vanligt svart linne där. Så. Vanligt svart. Svart linne. Jag tycker jag inte behöver så mycket där under. Och jag bara älskar den här chokladen. Kolla på fingret för. Jag börjar 20:09. Så det är lite chill. Och där är det i buset. Jag går ut med honom på tisdagar. På morgonen. Det är min uppgift. Jag går ju på tisdagen. Så det är... men det var allt jag ville säga. Jag kommer kanske göra en videoblogg. Idag, jag vet inte. Jag har inte bestämt mig än. Men jag tror att det kommer gå så bra. Jag vet inte, det beror på hur jag kommer hem. För det hände grejer igår som jag tänkte berätta i videobloggen. Jag kan inte berätta den nu. Jag gjorde en videoblogg igår, men det kom aldrig upp på den lagga. Så jag tänkte göra en videoblogg idag istället och berätta liksom hur jag mådde igår och hur jag mår idag. Jag mår bättre idag, men det beror ju, det är nu i skolan liksom. Det händer i skolan så. Så jag får vänta, men det var allt jag ville säga. Puss och kram, hoppas ni är nöjda och har en toppen dag. Just come.